Fattigdomen skenar och klyftorna ökar. Detta påstår hjälporganisationen Oxfam i en rapport som okritiskt citeras i etablerad media. Blir folk verkligen fattigare? Kan klyftor förhindras med omfördelningspolitik? Och vad händer med ett samhälle som bekämpar rikedom hellre än avhjälper fattigdom? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om vänsterns fattigdom. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är nämligen endast tack vare ditt frivilliga och generösa bidrag som jag kan fortsätta att utveckla denna kanal. Så ett stort, stort tack till alla de av er som stöttar. Idag talar jag om förledelse, förfall och fattigdom. Häng med! The Oxford Committee for Famine Relief grundades 1942 som en hjälporganisation inriktad på att bekämpa hungersnöd under andra världskriget. Efter krigets slut ompositionerade sig organisationen till att arbeta med generell fattigdomsbekämpning och 1965 kortades namnet ner till dagens Oxfam. Med avstamp i 1960-talets radikala vänsterrörelse har Oxfam både internationaliserats och radikaliserats i sin kommunikation kring fattigdom och hur man anser att den bör bekämpas. Varje år bedriver därför Oxfam en ideologiskt hårdvinklad påverkanskampanj, vilken man paketerar som en fattigdomsrapport. Både anslaget och budskapet är extremt. Till ljudet av mullrande stridstrummor målar Oxfam upp en konflikt mellan framgångsrika företagsledare och världens fattiga, där hånskrattande förmögna män påstås kontrollera världen på ett sätt som påminner om extremistiska konspirationsteorier. Än mer oroväckande är att Oxfams påståenden okritiskt reproduceras i etablerade medier. Nästan 5 miljarder människor i världen blivit fattigare, samtidigt som världens 5 rikaste män, bland dem Elon Musk, nästan fördubblat sina förmögenheter sedan 2020. Det här visar hjälporganisationen Oxfams årliga rapport. 5 miljarder människor har blivit fattigare sedan år 2020, samtidigt medan världens 5 rikaste män fördubblat sina förmögenheter. Allt detta enligt Oxfams årliga rapport som presenteras idag. Susanne Standfast, som är generalsekreterare för Oxfam Sverige, bered sedan stort utrymme att oemotsagd och gång på gång få upprepa Oxfams talespunkter. Det här är ett politiskt misslyckande och ett symptom på att vi har ett trasigt ekonomiskt system. Men det här är ett politiskt misslyckande och ett bevis på att vi har ett ekonomiskt system som inte funkar. Så det är politikens ansvar att agera på det här. Standfasts problembeskrivning är lika förutsägbar som talande och utgår från den marxistiska föreställningen att rikedom endast kan uppnås på andra människors bekostnad. Jag tror inte att det är någon som egentligen har den här utvecklingen, men systemet är ju gjort så att det går att göra enorma, ackumulera enorma förmögenheter. Men det sker ju på bekostnad av miljoner människor.
Att denna juvenila föreställningsvärld ännu existerar bland yttervänsterns opinionsbildare är varken överraskande eller egentligen någonting att bry sig om. Men att en så primitiv och polariserande syn på ekonomi presenteras som fakta i nationell TV är inget mindre än ett journalistiskt tjänstefel. För Oxfam presenterar inte fakta. De sammanställer och tolkar information specifikt för att kunna driva tesen att det kapitalistiska samhällssystemet är korrupt och måste krossas. Samtidigt håller inte Oxfams polariserande påståenden för en närmare granskning och deras lösningsförslag är faktiskt direkt fattigdomsskapande. Oxfams huvudbudskap är att fria marknader och framgångsrika företag gör att ojämlikheten blir allt större och mer extrem. De primära källor som Oxfam baserar denna extrema ojämlikhet på är UBS Global Wealth Report för 2023 och affärstidningen Forbes lista över världens rikaste personer. Men man utesluter helt rapporternas bärande slutsatser, eftersom dessa motsäger den önskade fattigdomsberättelsen. Redan i inledningstexten fastslår nämligen UBS: välståndsandelen hos den globala översta procenten föll till 44,5%. Långsiktigt har den globala förmögenhetsojämlikheten fallit under detta århundrade på grund av låglöneländernas ökade tillväxt. Detta är anledningen till att Oxfams rapport gång på gång hamrar hem att just de fem rikaste männen blivit rikare. För det tjänar nämligen inte det antikapitalistiska ojämlikhetsnarrativet att nästan hälften av alla övriga miljardärer faktiskt blivit fattigare än vad de var för ett år sedan. Detta konstaterar Oxfams andra huvudkälla Forbes redan i rubriken. Genom att utelämna det faktum att de rikaste sammantaget faktiskt har blivit fattigare och att istället välja ut fem enskilda individer som det gått bra för, blir Oxfams rapport avsiktligt bedräglig. Denna bedrägliga framställning upprepas sedan av aningslösa journalister som om det vore vetenskaplig sanning. Världens fem rikaste män. Världens fem rikaste män. Världens fem rikaste män. Även Oxfams inhamrade påstående att 5 miljarder människor skulle ha blivit fattigare är direkt vilseledande. Detta eftersom det baseras på en statistiskt osäker tillgångsminskning på endast 0,2 procentenheter som dessutom orsakades av pandemins tillfälligt nedstängda ekonomier. Och precis som vanligt upprepar Sveriges nyhetsredaktioner Oxfams budskap okritiskt och utan att granska dess trovärdighet. 5 miljarder människor i världen blivit fattigare. 5 miljarder människor har blivit fattigare. 5 miljarder människor fattigare. Även Oxfams gråtfärdiga antydan att Sveriges ökande antal rika skulle vara ett tecken på ökande fattigdom är ohederlig. Oj, vad är det som händer i Sverige? Vad har hänt här de senaste decennierna? Här har vi helt plötsligt över 500 miljardärer samtidigt som vi har den högsta andelen hushåll med låg ekonomisk standard någonsin. I själva verket har samtliga grupper i Sverige entydigt blivit rikare sedan 1990-talet, vilket även bekräftas av Statistiska centralbyråns siffror över disponibel inkomst. Anledningen till att Oxfam och delar av vänsterrörelsen direkt kontrafaktiskt arbetar för att framställa västvärldens samhällssystem som korrupt, omoraliskt och orättvist beror inte heller på omsorg om de fattigaste, utan på att man avskyr de rika. Uppfattningen att rikedom endast är möjlig på någon annans bekostnad och att statsmakten därför både kan och bör ingripa och omfördela resurserna röjer en grundläggande okunskap rörande hur värde faktiskt skapas.
Om man tar alla Sveriges miljardärer och sen så tar man allt de har förutom att de får kvar 100 miljoner skattefritt som de kan placera och det kan bli ränta och så. Och så lägger vi resten in i vår döende välfärd. Alltså då skulle vi kunna lösa de problem som välfärden har. Alla de problem som Sverige brottas med idag skulle kunna bli ett minneblott. Ekis Ekman uttrycker här en form av primitiv materialistisk marxism och föreställer sig att privata förmögenheter kan tas över av staten för att lösa ekonomiska problem. Detta röjer en juvenil föreställningsvärld där de rikas tillgångar beskrivs ungefär som Pippi Långstrumps kappsäck med guldpengar, vilken förstås ganska enkelt kan omfördelas. I verkligheten så består majoriteten av de rikas resurser av företagen de äger. Och det är ett löpande värde dessa företag skapar. För att, som Ekis Ekman vill, kunna överföra dessa resurser till politiska projekt måste tillgångarna realiseras. Det vill säga att företagen måste säljas eller decimeras. Ett bolags värde speglar det förtroende som den samlade marknaden har för dess förmåga att leverera efterfrågade produkter och tjänster. Och i samma stund som bolagets ägare, ledning och styrelse ersätts med staten och dess tjänstemän kommer företaget att förlora en stor del av sitt värde. Detta innebär att en betydande del av resurserna som Ekis Ekman tänkt lösa välfärdens problem med plötsligt upphör att existera i samma stund som staten försöker ta dem. Att på detta sätt förstöra bolag för att komma åt pengar är som att skjuta mjölkkon för att göra en hamburgare. Eftersom även företagets löpande produktion av både produkter, arbetstillfällen och skattegrundande inkomster upphör för alltid. Som om detta inte vore illa nog försvinner även medborgarnas drivkraft att innovera och starta nya företag. Eftersom klåfingriga politiker ändå beslagtar och omfördelar deras resurser när de vill. Alla borde ju få vara miljardärer, eller hur? Och hur skulle det gå till? Tänk vad härligt, alla kunde få varsin miljard eller mer. Få? Av vem då? Ja, av sitt arbete, precis som de rika får. Tycker inte du att det hade varit bra? Det är inte Stefan Persson på H&M som har sytt ett enda plagg. Utan det är arbetarna som skapar värdet. Vad säger Johan? Och de blir inte miljardärer i det här systemet och det är det som är problemet. Detta är den bärande skillnaden mellan vänsterns och högerns människosyn. Vänsterns ekonomiska materialism erkänner nämligen inte den driftiga individens oumbärlighet för värdeskapande. Utan uppfattar istället att alla människor är utbytbara produktionsenheter och att rikedom därför endast kan uppstå på andras bekostnad. Vanföreställningen att rikedom är ett problem som kan lösas genom politisk omfördelning driver i sin tur fram det fokus på klyftor, klasskillnader och relativ fattigdom som kännetecknat socialistiska rörelser i över 100 års tid. The gap between the richest 10% and the poorest 10% in this country has widened substantially. All levels of income are better off than they were in 1979. But what the honourable member is saying is that he would rather the poor were poorer, provided the rich were less rich. That way you will never create the wealth for better social services as we have. Som Margaret Thatcher mycket riktigt konstaterar, innebär ett relativt fattigdomsmått att samhället anses bli mindre rättvist om de fattiga blir rikare och de rika blir ändå lite rikare, eftersom klyftorna ökar. Enligt den relativa fattigdomens logik blir samhället istället mer rättvist om de fattiga blir fattigare, bara de rika blir mycket mindre rika. Samtliga samhällen där staten ökat sin kontroll över ekonomin har historiskt blivit fattigare. Få länder illustrerar detta tydligare än skillnaderna mellan armodets kommunistiska Nordkorea och
välståndet marknadsliberala Sydkorea. Ett snarlikt exempel är skillnaden mellan förtryckets socialistiska Östtyskland och det välmående frihetliga Västtyskland. Ett tredje exempel är det oljerika landet Venezuela, som av sin vänsterpopulistiske president Hugo Chavez störtades ner i hyperinflation och akut fattigdom efter att ha nationaliserat landets oljeresurser och infört aggressiva redistributionssystem. Ivrigt påhejad av just Ekis Ekman. Inte heller Sverige har varit immunt mot den redistributiva socialismens destruktiva konsekvenser för välståndet. Under slutet av 1960-talet räknades Sverige som ett av världens rikaste länder. Ett folkhem med höga skatter som bygger en stark välfärd. Sveriges aggressiva och delvis lånefinansierade subventions- och redistributionspolitik urholkade dock snabbt den svenska ekonomin. Finansminister Gunnar Sträng driver en expansiv finanspolitik med stora statliga stöd till företag för att hålla produktionen uppe och arbetslösheten nere. Men det kostar i stora utlandslån och höga skatter. Under 1970-talet blev förutsättningarna för att driva företag i Sverige så usla att både Ingmar Bergman, Hennes & Mauritz, IKEA, Tetra Pak och AstraZeneca alla lämnade landet. Och den folkkära barnboksförfattaren Astrid Lindgren tvingades betala 102% skatt. Om man la ihop inkomstskatten och de sociala avgifter som Pomperipossa skulle betala eftersom hon var egen företagare, så blev det 102%. Sen fick Pomperipossa säga vad hon ville. Detta drev på arbetslösheten. Och trots att facken löpande tvingade fram nominella löneökningar för sina anställda, så föll arbetarnas verkliga köpkraft i en spiral av bidrag, inflation och statlig skuldsättning, som slutligen ledde till att Sveriges valuta kollapsade och förlorade ungefär 30% av sitt värde. Men ingenting hjälpte, och den 19 november fick Riksbanken kapitulera och den svenska kronan lämnades att flyta fritt vind för våg. På mindre än en vecka tömdes nästan hela den svenska valutareserven. 160 miljarder försvann ut ur landet. Först efter Sveriges liberaliseringar av ekonomin under 1990-talet hämtade sig landet och en era av tillväxt och nyföretagande inleddes. Några av dessa välståndsgenererande företag har även skapat de rika, som nu Oxfam och delar av Sveriges vänster kräver politiska och redistributiva ingrepp mot. Den ekonomiska historiens dom är entydig. De krav som Oxfams missledande kommunikation ställer kan inte göra de fattiga rikare, men de kan eventuellt göra oss alla jämlikt fattiga. För att motverka Oxfams bedrägliga vänsterpopulism vill jag avsluta med Argentinas nytillträdde president Javier Milleis rakryggade och sanningsenliga frihetsargumentation. Håll till godo. The Western world is in danger. The case of Argentina is an empirical demonstration that no matter how rich you may be, if measures are adopted that hinder the free functioning of markets, the only possible fate is poverty. If you make money, it's because you offer a better product at a better price. You are social benefactors, you're heroes, you're the creators of the most extraordinary period of prosperity we've ever seen. Let no one tell you that your ambition is immoral. Do not surrender to the advance of the state. The state is not the solution, the state is the problem itself. You are the true protagonists of this story. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via några av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag
heter Henrik Jönsson. Och jag föredrar pluralistisk marknadsliberal rikedom framför konform socialistisk fattigdom. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.